Vad vill du ha på LR-en, Danny? 8x, laser eller? Ja, 30x. 16x, ja. Muscle break och... Vart är LR-sen då? Muscle break. Fy fan, äckligt. Asså. Nu är han igång igen. Fy fan vad äckligt. Alltså kan ni crafta en muscle break eller? Jävla smugglar. Jag har inte fått byxeln heller för honom. Det är typ en skrattattack snart. Det är så jävla efterblivet. Fy fan. Alltså. Det här är inte friskt. Han vet om det där.